Och då, jag tänkte också att vi skulle spara lite av vår gäst här från vår påskbrygg som vi kan göra en milky stout på sen. Och tänkte göra en med vanilj och choklad. Så vi har ju ganska mycket kvar här, så vi tar ifrån lite av det. Och den här gången ska jag prova utan att tvätta gästen. Så vi tar en glasburk som vi ser till rengjort och sprayar hela vägen runt. Och så tar vi en matsked. Så. Sen kan vi plocka upp av bottensatsen här. Där kan vi ta 4 sådana till den sats vi ska göra som är på 25 liter. Och sen ska vi bara ställa in den i kylen. Det liknar nästan som lite babybajs det här. Så, när vi har ifrån den ska vi se till att torka den på utsidan av det också. Jag får låta den ligga kvar där, så har jag lite papper här. Så, när vi så har torkat den så ska vi ha på en 2-3 centimeter vatten på ovanpå det. Och det har jag kokat vatten här. Och så har jag svalt det så det ligger runt 18-20 grader. Och då häller jag på 2 centimeter ovanpå här. Lite försiktigt, man vill ju inte blanda det. Det ska bara ligga på ovanpå det. För liksom att bilda ett lock. Så. Sen sätter vi på locket. Sen kan den stå i kylen tills vi ska brygga den ölen. Det gör vi säkert inom ett par veckor här. Så nu åker den in i kylen. Jag sköljer ur resten. Så då återkommer vi när det är dags att brygga.